förruttnade idiot, du kan inte slå ut en hög förbannade sköldpaddor. Och från och med nu kommer du inte få tillgång till ett jota av min teknologi förrän du har byggt färdigt min nya kropp. Din ljumma havregrötshjärna, du kan inte ens klara ett gäng slöa paddor. Jag vägrar att ge dig fler tekniska leksaker förrän du har skaffat mig en ny kropp. Och varför slösar du en massa tid på mutanter? Mina stensoldater är samlade i dimension X, beredda att köra över den här världen på mitt kommando. Jag kan inte låta dem se mig så här, förstår du det? Varför spelar du tid på mutanter när mina stenkrigare väntar i långa bon i dimension X? Och på minsta tecken kommer de att överta detta löjliga lilla klot. Men de får inte se mig så här. Dimension X, naturligtvis. Den transdimensionella portalen är redan färdigbyggd. Din hemdimension är byggd för det totala kriget, eller hur? Ja visst, dessutom ett krig som pågått utan mig eftersom jag är här och bannlyst. Dimension X naturligtvis. Den transdimensionala porten är redan etablerad. I din dimension härskar det totala kriget, va? Jo, ett krig som har pågått sedan jag blev förvisad till detta stinkande helvete. Då kan jag skaffa mig de vapen jag behöver genom att plocka fram dem från dimension X. Stopp! Nej, du får inte! Men jag måste. Jag, bara jag, måste besegra min gamla fiende Hamato Yoshi och hans förbannade sköldpaddor. Saki, du får inte. Det är omöjligt att säga vad som kan komma genom den där portalen. I så fall kan jag få all militär jag vill ha genom att bara dra ut ur dimension X. Nej, det kan du inte. Men jag ska! Ja, och bara jag måste segra över min dödsfiende Hamato Yoshi och hans förbaskade paddor. Nej, Strimlan, stopp. Ingen vet vad som kan komma igenom porten. Nu tar jag över dimension X styrkor. Stoppa dem! Låt kraften flöda från dimension X! Stoppa dem! Vad har jag gjort? Vilka är de där neutrionerna? Ett gäng av ungdomsbrottslingar från dimension X. De är ett hot mot allting som vi står för! De hatar också krig. De vägrar att delta i någon armé. Vad som är ännu värre, de uppmuntrar människor att ha rolig! Vad har jag nu gjort? Vilka är de här neutrinerna? Ett gäng ungdomsförbrytare från dimension X. Det är ett hot mot allt som vi står för. De hatar krig. De vägrar att bli soldater. Och ännu värre. De vill att folk ska ha roligt. Shredder måste vara desperat om han använder töntar som ni mot oss. Vem då? Kom inte och säg att du aldrig hört talas om Shredder. Hör på nu. Först åker vi runt i dimension X och plötsligt så är vi i något rum med en dåre med metallmask. Lugn i stormen. Jag tror vi är på samma sida. Strimlan måste verkligen vara desperat när han bussar smågling som er på oss. Har ni aldrig hört talas om strimlaren? Strimli, primli, ja, vi knallar runt upp i dimension X och nu står vi och tuggar med ett gäng reptiler i halvmask. Vänta ett tag, jag tror vi är på samma sida. Vi har fångat dem! Vilka är de? Vi kan väl höra dem? Lugna dig, April, de är cool. Cool, Dario, vi är djupfrysta! Hur kommer det sig att jag aldrig förstår vad det är frågan om? Ni fångar dem! Vem är det? Simma lugnt, April. Det är okej. Okej! Vi är överbäst! Varför förstår jag aldrig vad som pågår här?
Kan någon tala om vad det är frågan om? Och dimension X, vad är det? Det är trist, Köping. Det enda de vuxna gör är att slåss. Och vi neutroner är de enda som tycker om Asgard. Men för det mesta tillåter inte de vuxna oss att ha det. De säger i staden att de har krig. Därför hamnar vi här. Våra soldater åkte efter oss och då körde vi över deras slagfält. Finns det inte någon som kan tala om för mig vad som händer? Vad är dimension X för något? Ja, det är bara supertrist alltså. Det enda man gör är att slåss. Vi neutriner är det enda som vet hur man har roligt. Men för det mesta får vi inte för de vuxna. De tänker bara på sina dumma krig. Är det bara därför vi hamnade här? Några korkade soldater jagar oss för att vi hade kört igenom deras slagfält. Okej, neutroner. Kom ut och slåss. Vilka är de? Stensoldater från dimension X, de är onda! Ja, det var väl det jag trodde. Har du några vapen i kärrorna? Ja, det måste vi ha enligt lagen! Vi sa att vi inte skulle låta någon göra illa och vi menar det. Kom igen! Okej, neutriner. Försvara er som riktiga karlar. Vilka är de? Stenkrigare från dimension X, de är läbbiga. Ja, det kunde jag se själv. Har murmeldjuren vapen? Klart, det står i lagen. Vi lovade att ta hand om er och det håller vi. På dem! Bara snäll nu och berätta mer om de där stensoldaterna. De lider bara sin ledare som heter Krang. Och vem är den där Krang? Han är krigsgud i dimension X, i exil i ett annat universum. Och hans kropp bara försvann, och nu är han en utflippad hjärna. Berätta lite mer om de där stenkrigarna. Jag vet att deras ledare heter Krang. Vem är den där Krang? Högsta hönset, hörru. Bara han har tillgång till andra universum. Och han har helt klart en megastor hjärna. Så då är det därifrån Shredder har fått sin avancerade teknologi. För att åstadkomma en väg till sin egen dimension. Hur många sådana där stensoldater har Krang i dimension X? Miljarder liksom. Då kommer han att ta med sig dem hit och erövra vårt universum. Så det är därifrån streamladdarna har fått sin avancerade teknologi ifrån. Från en annan dimension. Hur många stenkrigare har den här Krang egentligen i dimension X? Flera ziljoner. Så han tänker ta hit dem och erövra vårt universum. Bara det som fattades. Sällskap. Och nu kommer jag åka på så mycket spö. Så ni donar allihop. Precis som vi behöver. Gäster. Vi är faktiskt inbjudna, polan. Om du förstår vad jag menar. Ja. Nu har jag dig på hjärna. Nu ska vi se hur det här fungerar. Du är lilla purr. Skålbagge! Undra vad den här kan? Utmärkt jobbat, Krang. Jag kommer att sätta på dig en medalj så fort jag får ett par nya händer. Utmärkt arbete, men jag ska ge er några medaljer så snart jag får ett par händer. Komma, bunga! Hej då era tokfullpaddor. Saknar redan. Och vi kommer att sakna er. Hej då knaspaddor. Vi kommer sakna er. Hej då. Vi saknar er med.